Ja, kära vänner. Det är dags för något fantastiskt. Det är dags för den mest dramatiska veckan hittills. Tänka sig så det kan bli. Alltså, det är alltid samma visa. Om och om igen. Alltså, det här verkar kunna bli lite dramatiskt. Dagen, just idag, va? Det är någon sån här den årsdagen på någon sån där oktobrisk revolution kanske, jag vet inte. Kan det ha något med saken att göra? Jag vet inte. Det verkar, ja, landet i fråga tycks jag ha utgjort någon form av fientligt sinnad identitet helt enkelt. I århundraden alltså. Trots att de knappast saknar utrymme på hemmaplan. Jag vet inte, fan är det konstigt. Ja, som sagt, det är fantastiskt. Vi skriver den 7 november 2022. Det är en ny vecka. Och det är dags för ett måndagsnys. Ja, det är nog alldeles otroligt bra. Det ni gör, det är helt otroligt. Det går otroligt snabbt framåt. Ni märker hur det så att säga homogeniseras ordentligt. Det är faktiskt jättebra. Problemformuleringen blir allt mer exakt. De flesta har en vidgad bild av hur verkligheten ser ut. Det är riktigt jävla bra. Och det är nödvändigt inför vad som nu kommer. Helt säkert. Ni ska ha det största av tack, som alltid, för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha även ett jättetack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och utgör den förändring som ni vill se i vår omvärld. Ni ska ha tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Ni ska som alltid ha tack för att ni hjälper till att sprida under poddar och alldeles särskilt då den här Free People's Movement, för den är väldigt kritisk ur det internationella perspektivet för att folk ska förstå bättre vad som nu kommer. Det här är inte så lätt för människor i andra länder och se det vi svenskar har sett hela våra liv. Ja, det är lite speciellt med de här överstatliga projekten. Det är även, imorgon är det ju det här mellanårsvalet där, och det är också speciellt. Vi har ju sagt lite grann om det. Det här med stingoperationen och folkbildningsprojektet och vad som leder till vad i det här, och Ukrainas roll i saken och så vidare. Och jag tror de flesta börjar se att det här faktiskt sitter ihop på det sättet nu. Det är ju lite speciellt ändå. Det är ju lite speciellt, och Sveriges NATO-medlemskap och det här valet i USA, där är ju då National Guard inkallad i, ja, men det är 17 delstater tror jag eller sådär. Där har man jättenoga militärbevakning helt enkelt. För övrigt då finns ju Space Force och de här och ja, tittar som vanligt på vad som händer. Ja, vi kommer tillbaka till det. Ni är fantastiska. Det är väl kontentan av det här, och vi kan med tillförsikt se fram emot den tid som kommer nu. Det kommer att bli en hel del gnissel också naturligtvis, men vet man vad som är verkligheten och vad som måste komma, ja, då är det ju som det är helt enkelt. Det är ingenting att vara ledsen över, det är ingenting att egentligen vara glad över, kan man ju alltid vara, att det blir en verklighetsanpassning, men ja,
Det här är speciellt nu alltså. Riktigt, riktigt, riktigt speciellt. De här överstatliga projekten som EU till exempel, de verkar hamna lite i delo nu med USA allt mer. Alltså det verkar vara som någon sån här Inflation Reduction Act, alltså IRA liksom. Ja. Mm. Strider mot nätet. Men det verkar vara som att EU är lite sura på USA liksom, det här. Ja. EU-kommissionen säger att det bryter mot reglerna för rättvis konkurrens alltså. Ja. Mm. Hur skulle det gå med EU, sa vi? I sin nuvarande form och tappning så kan man nog se att det som så att den har framtiden bakom sig. Ja. Absolut. NATO kanske. Samma. Lika. Dito alltså. Mm. Ja. Det verkar så. Det verkar onekligen så alltså. Jaha. Och FN då. FNs generalsekreterare hävdar att vi är på motorvägen till klimathelvetet med foten fortfarande på gaspedalen alltså. Jaha. Han efterlyser också internationell solidaritet eftersom världens ledare uppmanas att vidta snabbare och djärvare klimatåtgärder vid den här COP27 i Egypten. Ja, jag vet inte. Det verkar också, det där projektet verkar ha gått lite sådär på sniskan och har väl seglat ner i diket för rätt länge sedan. Mm. Då måste man nog tillstå. Är det någon som tror på det där jävla tramset egentligen? Det verkar inte riktigt så faktiskt. Mm. Och det här med hemma vid här, de här gasledningarna och svenska förehavanden och ja, det var konstigt alltså. Ryssland anser att brittiska specialister ligger bakom drönarattack alltså. Rysslands försvarsminister anklagar Storbritannien för att ha hjälpt till att genomföra drönarattacker mot hamnstaden Sevastopol på Krim alltså. Brittiska specialister ska ha övervakat attacken som Ryssland beskriver som en terroristoperation. Man betonar att Storbritannien kommer att hållas ansvariga för fortsatta aggressioner. Och attacken mot hamnstaden där Rysslands svarta havsflotta befann sig genomfördes enligt ryska Russia Today med 9 luftburna och 7 vattenburna drönare som samtliga ska ha skjutits ner av Ryssland samtliga då. Och dådet ska också ha resulterat i mindre skador i hamnen och på ett ryskt fartyg. Mm. Det ryska försvarsministeriet anklagar Storbritannien för att ha bistått i attacken och menar att en brittisk specialenhet först utbildade ukrainska militär denna typ av krigföring och att attacken sedan genomförs under brittisk övervakning. Mm. Konstigt det där alltså. Skulle det där kunna genomförts någon annanstans eller nej? Mm. Jag vet inte. Man verkar ju ha koll på det här väldigt noga alltså. Kan de ha haft koll på det här med Nord Stream också då? Kanske. Eller var kanske på Nord Stream de lärde sig. Innan dess hade de ingen aning om att sånt där skulle kunna ske. De hade bara lite otur. Mm. Omständigheter kom till den part som inte var förberedd alltså. Mm. Så ostrategiskt agerat i så fall. Mm, ja, det kan vet man inte hur det kan ha varit. Ja. Ryssland menar även att samma förband inom den brittiska flottan kan ha deltagit i planeringen och genomförandet av attackerna mot Nord Stream 1 och 2 i september som sagt. Ja. Och ja, det kan man ju undra då liksom. Efter drönarattacken kallade Ryssland också upp den brittiska ambassadören för att protestera och varnade för att de fientliga handlingarna kan leda till oförutsägbara och farliga konsekvenser. Om aggressionerna som riskerar att göra Storbritannien till en aktiv part i konflikten fortsätter så kommer den brittiska sidan att ensamt bära ansvar för de negativa konsekvenserna och de ökade spänningarna mellan våra länder, konstaterade Rysslands utrikesministerium i ett uttalande. Och ja, Rysslands ambassadör Andrei Kelin, han är helt säker på att Storbritannien
Eller Ryssland, han säger att Ryssland är helt säkra på att Storbritannien deltagit i attacken. Mm. Ja, det där är ju inte så bra. Tänk om den amerikanska militären också är helt säkra på det. Mm. Inte teaterbaletten alltså då, utan den andra reguljära militären. Mm. Då blir det ju lite tokigt här nu snart. Mm. Om det blir valfusk imorgon så blir det nog tokigt öppet rätt snabbt. Ja, så kan det vara. Ja. Men då återstår väl att se kanske. Vi är mycket väl medvetna om brittiska specialisters deltagande i träningen, förberedelsen och genomförandet av våld mot rysk infrastruktur och Rysslands svarta havsflotta. Vi vet att det här har skett. Kelin hävdar också att bevis på den brittiska inblandningen har skickats över till den brittiska ambassadören och kommer offentliggöras inom en snar framtid. Det är farligt eftersom det eskalerar situationen. Det kan ta oss till en punkt där det inte finns någon återvändo, säger han, och förtydligar snabbt att en återvändo förvisso alltid är möjligt, men att man bör undvika att eskalera situationen. Och det här är faktiskt en varning att Storbritannien är för djupt involverad i den här konflikten. Det betyder att situationen blir farligare och farligare. Ja, det verkar inte så bra. Kelin betonar vidare att Ryssland inte har några planer på att använda kärnvapen i Ukraina och menar att ett kärnvapenkrig aldrig kan vinnas och aldrig bör utkämpas. Den brittiska regeringen har förnekat all inblandning i attacken mot Ryssland och hävdar att anklagelserna är falska och skapade i syfte att ta fokus bort från vad man beskriver som Rysslands militära misslyckande i Ukraina. Mm. Jaha, ja. Det där med kärnvapen alltså. Man skriver då att kärnvapenkrig aldrig kan vinnas och aldrig bör utkämpas. Nej. Det ska ju vara liksom the final word då alltså. Mm. Och så är det lite grann det där med mutual assured destruction och... Men det måste ju bygga på liksom att man inte riktigt tror på det där med total ömsesidig förstörelse. Ifall man börjar med det. Mm. Sätta igång lite grann bara. Jag vet inte. Kanske man måste få människor i allmänhet att tänka lite på de där termerna. Hur rimligt är det där egentligen? Mm. Hur farligt är det med den där radioaktiviteten? Mm. I vilken omfattning skapas det sån här radioaktivitet som får vilka effekter? Skulle medierna tänka sig att kunna ljuga för befolkningen i syfte att gynna enskilda nyttomaximeringsintressen? Som till exempel sina ägare? Ja, kanske skulle det kunna vara så. Kanske. Mm. Ja, men det måste göras tydligt. Mer tydligt tydligen. Det är inte alldeles uppenbart för alla. Ännu så länge. Mm. Det är det inte. Ja. Och det där är lite speciellt. Men som sagt, det här är strategiskt planerat in i minsta detalj. Helt jävla säkert alltså. USA har inga egna intressen i Ukraina egentligen, utan det är väl i princip Joe Bidens intressen skulle man väl kunna säga, om man vill vara lite näsvis sådär, eller näbbig, eller underlivsporslinet då. Och det medför ett stort antal risker och kostnader, men politikerna talar om Washingtons två viktiga intressen i den här inblandningen i den nuvarande krisen. Att förhindra ytterligare rysk aggression i Europa och att skydda den ukrainska demokratin, alltså den som man har tre stycken särskilda ambassadörer eller sändebud för att utveckla, alltså Carl Bildt, Jan Eliasson och Göran Persson. Mm, det låter ju lite sådär bra alltså. Och de här intressena då, de tål inte granskning, för det, ja,
det ser konstigt ut liksom, att osannolikt rent utav att Moskva ska beslutas för att utmana USAs NATO-allierade. Ja, och det är varken nödvändigt eller fördelaktigt. Och ja, pratar man om försvaret av demokrati i allmänhet, så har det aldrig varit ett grundläggande amerikanskt intresse. Och ukrainsk demokrati väcker frågor, alltså det gör den ju faktiskt. Alltså, men de har ju sådana här tre riktiga jävla stjärnspelare, en riktig kedja alltså. Mm. Så. Det kan man ju säga. Mm. Ja. Det där är som sagt, landet har sina problem med korruption och begränsad pressfrihet och brott mot lagar i övrigt, så att det verkar ju lite konstigt det här nästintill. Mm. Det är ju lite märkligt här. Det måste bli klart. Det måste bli en bild, en optik som gör att människor förstår. Och, det kommer väl till en liten eskalering, eller det kommer till en stor jävla eskalering skulle man nästan kunna säga. Det är ju det. Och vad handlar det om då? Ja, Europa, ja, förhindrar rysk aggression i Europa. Det är europeiska länder det här handlar om alltså. Så USA tillsammans med Kina och Ryssland alltså, och för all del Turkiet, har till uppgift att skapa en optik som gör att människor förstår vilken roll den djupa staten har spelat för utvecklingen i Eurasien, alltså den eurasiska landsträckningen där. Pivot-arian, ja. Prometheus-myten. Aeschylus. Ja, Mercator-projektionen. Det är en del i det där alltså, som man måste tänka till på. Och det börjar ju ni faktiskt bli riktigt duktiga på. Det är jätteroligt att konstatera faktiskt. Ja, som sagt, i det här sammanhanget så har vi det moderna kriget att utgå ifrån alltså. Och det moderna krigets tre beståndsdelar, ja, det känner ni ju till. Det här med informationshanteringen 80%, 15% ekonomi och 5% kinetisk militär verksamhet. Men den här stora, stora delen alltså, informationshanteringen, hur påverkar man massorna, jallarhornet, the bullhorn. Det där är lite speciellt får man nog säga. Det får man nog säga faktiskt. Kattlaluren där alltså. Draken är så dum så att det liknar ingenting. Det är som en blind massa nästan. Ja, ja. Sådär. Och Mark Zuckerberg då, Meta, som äger Facebook och Instagram och WhatsApp och så. Han är inspirerad av Elon Musk nu, verkar det som här. Kan det bero på att det finns belägg nu öppet för att Twitter har samarbetat med underrättelsetjänstkollektivet, amerikanska utrikesdepartementet, amerikanska justitiedepartementet och så vidare. NSA. Och bedrivit politisk verksamhet i syfte att gynna enskilda nyttomaximeringsintressen. Kan det vara så att Damsak kan fatta på något vis att han sitter liksom lite i hissen i det där. Värdet på Meta verkar väl ha gått lite sådär va, senaste veckorna har jag fått för mig alltså. Och de här nedskärningarna, de är storskaliga och förväntas påverka tusentals anställda, och ett tillkännagivande kan komma redan på onsdag säger källorna. I slutet av september hade Meta då mer än 87 000. Det är rätt många alltså. Vad gör alla de där ens? Är det bot-
skrattar också kanske i det där. Hur går det med annonsintäkterna om det visar sig att man har en massa bottar som klickar på annonserna? Eller jag vet inte. Men det verkar som att Facebook tvingas gå samma väg liksom i det här. Det är ju konstigt alltså. Det verkar som det är planerat ändå alltså. Någon har liksom tänkt till. Ja, det är speciellt. Det är speciellt alltså. Och det kan man så att säga tycka är lite på tiden helt enkelt nu det här. Man tar liksom en Jonathan Lejonhjärta här alltså gör det. Man rycker liksom Katla luren där eller hornet eller så. Ur handen på Tengil här. Det där är ju inte bra. Då har man själv alltså i det här. Och håller man sig bara till verkligheten behöver inte göra någonting egentligen. Det är väl egentligen det vi har sagt hela tiden också. Ge oss bara ett fritt internet så ska vi nog hantera det här hur som helst. Så är det ju faktiskt. Behöver vi ingen hjälp sen egentligen i någon, form, någon som helst form av omfattning. Då kommer det här lösas ändå. Så är det ju. Med hänsyn taget till hur stor andel det moderna krigets informationshanteringsfaktor faktiskt är och utgör. Ja, av totalet nå. Det är ju som det är nu här. Faktiskt. Det drar ihop sig som flickan sa, sa någon då. Ja, och det här med valet i USA nu alltså. Ja, det kan bli både senat och kongress alltså. Det är ju rätt så avancerat att hålla det så. Men Joe Biden han säger ju lite annorlunda. Hur är det med Joe Biden eller underlivsporslinet egentligen? Vet han vad han gör den där? Varför sitter han inte i fängelse för? Höll jag på att säga. Men varför sitter inte sonen i fängelse för? Hur styr man ett land? Ja, vad kan det bero på? Vad kan det bero på, ja? Ja, ja, på temat val under militärt överinseende, alltså det går inte att fuska utan ertappas nu den här gången. Och det kommer bli en stor skillnad mot alla tidigare val i västerländska demokratier som har förevarit genom historien. Det ska man väl komma ihåg också. Det republikanska partiet verkar väl positionerat för att avlägsna kontrollen över representanthuset från demokraterna enligt de senaste mätningarna, medan senatens öde kan komma ner till en handfull snäva sådana här val då, delstatsval, och som vissa experter säger kan bero på valdeltagandet. Mer än 39 miljoner amerikaner har redan avgivit röster under mellanårsperioden enligt officiella uppgifter som samlas in av det amerikanska valprojektet i söndags alltså. Och ja, det är klart att de är mycket mer entusiastiska, republikanerna på något vis. Och det verkar precis som att ja, demokraterna är modstulna. Alltså det är bara tappade sugar. Alltså. Och ja, tråkigt liksom verkar de tycka det. De verkar inte ens engagerade och ja, gå och välja helt enkelt längre. Det finns liksom ingenting att köra på. Och ja, republikanerna kämpar till det bittra slutet med ett enhetligt trosystem till skillnad från demokraterna som inte har någon som motiverar eller något som motiverar dem att gå, ens gå till vallokalerna längre. Och ja, det är ju lite speciellt kanske, får man väl säga. Och kanske inte så jättelovande heller då för
underlivsporslinets gäng alltså. Nej. Jag vet inte. Donald Trump, han sa häromdagen, om det var igår kanske eller om det var i förrgår. Att inom en mycket, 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 mycket kort tid så kommer många människor bli väldigt, väldigt glada. Vilket man i de här sammanhangen också kan tillfoga då. Och en hel del andra människor kommer att bli något lite mindre glada. Mm, sådär. Faktiskt. Det är lite speciellt nu alltså. Och demokratiska väljare är demotiverade, inte motiverade, frustrerade inför det här mellanårsvalet. Och ja, det är väl lite grann så. Det har ju krävts nu under rätt lång tid. Ett ökat allmänt medvetet medvetande. Mm. Och det drabbar ju även då demokrater som förstår liksom att det här är ju rena rappakaljan. Det är ju Nancy Fancy Pansy liksom. Oh. Tjacka nya lökar liksom. Men Pilske Polle, han var ju, lekte gömma hammaren leken där med någon BLM-lirare där. Ja, jag vet inte, men det måste ju finnas på övervakningsfilmer om det stämmer alltså. Men, och de är väl inte avlyssnade de där eller? Nej. Nej, det kan man inte tänka sig. Ja, vad ska man säga? En av USAs högsta militära befälhavare som övervakar USAs kärnvapenprogram uppmanar USA att dramatiskt uppgradera sina försvarsförmågor. Alltså varna för att Kina utvecklade kärnvapen snabbare än USA och till den stora kommer alltså. Mm. Och det här vet man ju inte liksom, ja, det där med kärnvapen, ja. Så vad sa vi nyss? Sa vi någonting om Turkiet, Kina, Ryssland och USA, va? Mm. Och då tänker vi på den här bilden med den där globen då. Och det där telekombolaget och kraftförsörjningsbolagen och alla andra jävla bolag de har. Men måste, hur ska man skapa den här liksom dramaturgin som ger sådana reflexiva kontrolleffekter som man uppnår ett önskat opinionsbildningsklimat? Alltså, det vill säga man krattar manegen precis så som den ska vara krattad för att motsvara vad som krävs för att förstå omvärldsutvecklingen. Det blir ju liksom som lite som att spela det baklänges, alltså som det redan egentligen hade hänt. Så va. Det stora är ju det där, har man opinionen med sig kan man göra vad man vill, har man en intervju med sig kan man inte göra någonting alls. Det kanske man ska komma ihåg nu, för jag tror det är jättebra att tänka på alltså. Faktiskt. Och som sagt, när det bedömer nivån på avskräckning mot Kina sjunker det här fartyget rätt långsamt då, säger den här amiralen då, Richard. Han säger att militären är belastad och demokrati långsamt att reagera och riskerar att bli dramatiskt överdriven och utmanövrerade av sina motståndare. Det är som sagt, när den kartan kommer som ser ut så, då är det ju liksom som det är. Alltså, vi får nog finna oss i att det ska bli lite skrämsel här nu. Faktiskt. Och det är trots allt så att det här med kvax och hej och hå, alltså. Om vi vänder på det och säger så här. Att den djupa staten har en våt dröm. Men man kan säga i alla fall att de hellre föredrar kärnvapenkrig än att förlora makten. Så kan man väl säga. Det kan man nog göra. Undrar om vacciner och sådär. Men problemet är kanske att det här med kärnvapengrejen inte
är riktigt vad den utgett sig för att vara. Mm. Så. Varför har de inte kört igång annars? Vad de har haft? Det är bara att köra för fan. Om de ändå har all makt så... Varför ens hålla på med den här typen av teater, opinionsbildningsteater? Om de ändå kan allt och vet allt och förstår allt. Mm. Det är något som inte håller ihop i det resonemanget. Det är något som inte håller ihop. Det är lite grann som det här med att det, de här ekonomiska reformerna som man pratar om ska komma. Mm. Där det på något vis ändå är så att det här med att tillgångar faktiskt är enskilt kontrollerade räntebelastade skulder och ingenting annat. Mm. Och ändå ska liksom inte... Och de utgör problemet i sig alltså. Men de ska inte åtgärdas på något vis. Det ska bli någon... Jag vet inte. Det känns lite grann som att guldet håller på att bli till sand även i den meningen just nu. Mm. Det vill jag nog påstå alltså. Ja, amiralen här i fråga, han är en riktig entusiast och sannolikt lite mer medveten om vad han ger sken av i det här sammanhanget. Han lägger nämligen till att USA borde återfå dynamiken och kan göra andan från 1950- och 60-talen, alltså det kalla krigets dagar där. Ja. Ja, det tänkte jag inte på. Nej, just det. Ja. Den här Ukraina-krisen som vi befinner oss i just nu är uppvärmningen, sa han, och talade till Naval Submarine Leagues årliga sammankomst i Arlington, Virginia. Och den stora kommer, den kommer inte att ta särskilt lång tid innan vi kommer att testas på sätt som vi inte har testats på länge, sa han. Och det kan man väl säga att det var lite grisbukter och såna här grejer också. Mm. Det var ju det. Och vad hände där då? Var någonting med han... Allen Dahl, va? Det var någonting med ja, Kennedy tror jag också. Så var det någon Warren-kommission där och såna grejer. Ja, han gjorde någon taffligt invasionsförsök där, CIA och sådär. Mm. Hela soppan var konstig alltså. Mm. Var det de där? Bränna Dahls där? Ja... Washington-förhandlingarna, Bosch-affären. Mm. OSS. Mm. Ja, det där är ju liksom som det är. Men som sagt, det är bra att läsa in sig eller för, sätta sig in i vilka personer det här handlar om och varför. Det är nog bra nu. Det är nog jättebra nu faktiskt. Hög tid skulle vi kunna säga. Utan att överdriva allra minsta. Det går igen på flera håll. Mm. Ringar, ja. Nyckelringar. Nyckelpiga, kanske. Ja, det fanns en massa ringar en gång i saga. Ja. Så kan man säga... Och ja, det här vapenskramlet som Ryssland håller på med då, som amerikanerna hävdar att Vladimir Putin håller på med, alltså. Ja, det är brådskande nu att omvärdera det här, alltså, och sätta fart med det här som Donald Trump sa, alltså. Mm. Rusta upp nu ordentligt med kärnvapnen, alltså. Mm. I alla fall i ord. I verkligheten kanske det inte riktigt blir så mycket, men ändå. Ja, det handlar om opinionsbildning nu här. Ja. Och ja, han sa att USAs rivaler som Kina gör dramatiska framsteg i militär innovation, vilket utgör ett hot mot USA då alltså. Och jag vet inte. Det är väl tjusigt det här med ja, den här undergångs torpeden alltså. Mm. Det är speciellt alltså. Den båten var stor nu, båten alltså. Mm.
Oktoberrevolutionen. Mellanårsvalet. Som sagt, det är vad det är nu alltså. Ja, som sagt, kapten Biden flydde från sin europeiska Titanic, alltså. Det här bara växer. Motsättningarna mellan Europa och USA fortsätter att växa, skriver den kinesiska upplagan Huangqi Shibao. Och ja, och Sverige måste med i NATO. Undrar man här. Undrar om det blir något på den här skandinaviska teatern överhuvudtaget. Man skulle kunna tro att det, ja, man har typ tagit fasta på en bild nästan då. Och det är därför Erdogan får med på den här bilden. Eller tvärtom kanske då. Ja, man vet ju aldrig riktigt sådär. Nej. Och två skäl till splittringen i den transatlantiska alliansen är då att USA lurar Europa och hävdar att de här intressena då, det här är viktigt för dem att hålla på med sanktioner och så vidare. Och i själva verket behövde Vita huset tjäna, alltså det tror jag nästan alla har förstått nu, att det här sanktionerna mot Ryssland inte har gynnat Europa så särskilt mycket. Men har gynnat USA, i alla fall mer än Europa, fast mest tycks det ha gynnat Ryssland. Det blir lite baklänges alltihop det här. Faktiskt. Det är konstigt tycker jag. Och ja, dessutom återspeglar samarbete mellan parter endast inom området militär säkerhet, där Bryssel förlitar sig på NATO. På andra områden och USA, är USA och Europas rivaler. Och om situationen inte förändras kommer klyftan mellan dem bara att fortsätta att fördjupas. Ja. Ja, vad händer egentligen om det blir inbördesgräl i NATO? Om Sverige går med i NATO till exempel, och sen visar det sig då att Sverige har haft tassarna på det här amerikanska presidentvalet 2020. Ja. Men vad händer då liksom? Då blir ju liksom svenska politiker som har gått med på det här, eller i vart fall inte agerat för att förhindra det. Då blir ju någon på något vis subjekt för någon form av rättsligt amerikanskt intresse. Alltså. Det där är ju lite märkligt alltså. Och om då USA känner för att liksom då hålla det här på strikt konstitutionell grund, så kan man väl tänka sig att då amerikansk strafflag, militär strafflagstiftning kommer in i bilden här. Men liksom, ska andra länder då, ska de enligt den här femte paragrafen då i Atlantpakten då, eller något stadgan, ska de solidariskt ställa upp då mot USA för att hjälpa Sverige som blir angripna? Jag vet, det verkar lite oklart det där, men samtidigt så finns det ju en viss pedagogisk finess med att göra ett sånt upplägg. Det kanske är befolkningarna främst, alltså inte det överstatliga, som ska utgöra grunden, som ska utgöra säkerheten. Individerna i befolkningen alltså. Kanske det är en bra idé det här med att allting utgår från individen, för det är bara individen som kan uppleva sina egna känslor. Kan det vara en bra grej? Individ, alltså icke-delbar. Alltså. Ja, det kan vara det. Men då blir det där, då får man nog fan finna sig, då får man nog ha republik också då kanske. Det bör man nog tänka sig i så fall. Ja, utredare bygg 2000 till 5000 nya skyddsrum per år alltså. Och vi måste ha det här nu, säger man. Och jag vet inte riktigt om vad fan man ska säga. Sverige har för få skyddsrum alltså i händelse av krig. Ja,
det menar den särskilda utredaren Britt Bolin, alltså det är hon den där gamla, ja just det, som idag lägger fram sin utredning om civilbefolkningens skydd vid höjd beredskap alltså. Ja, jag vet inte. Det är klart det måste bli dumt det här. Vi kanske skulle inte se krig som någonting eftersträvansvärt. Man skulle väl nästan kunna säga så här att om militären är garantin då mot krig, som vi har lärt oss då i det här nu. Mm. Hur har det gått med det där egentligen? Har avsaknaden av militär lett till fred, eller så att säga, lett till krig då? Militär har det väl funnits? Jag kan tänka mig att försvarsanslagen på planeten faktiskt aldrig har varit större, och det är väl mer krig än någonsin just nu. Maken till oreda. Mm. Men något storskaligt skit går ju inte att få igång, därför det kräver ju opinion alltså. Det duger inte längre i det här informationsrörlighetsklimatet. Det är också en förändrad faktor i det, eller en förändrad ingångsparametrar i det här. Och ja, det är lite sådär halvkomiskt faktiskt, måste man, i händelse av ett kring då. De stavar fel också naturligtvis tidningarna i de här sammanhangen. Det är ju lite sådär konstigt, kan man ju säga. Och som sagt, det här måste ju trappas upp ordentligt. Och då är frågan så här: utgör Ukraina det sjunde insegel? Den här Ingmar Bergman-filmen alltså. Mm. Som iscensätter den skandinaviska teatern som final med ett skärvänt alltså. Blir det ett corner case alltså? Det är onekligen så att han är ju i medierna hela tiden liksom. Och som vi läste upp vid senaste myset då så... Ja, det där är ju speciellt alltså. Mm. På tal om det senaste myset, kom det ju inte upp på Facebook, och Facebook har en del interna grejer verkar det som faktiskt. Men det verkar också så att man faktiskt har gjort klart det här för rätt länge sedan. För ett par år sedan där så då försvann de en massa konton, man blev avstängd och såna här grejer. Ja. Och då kan man väl livligt föreställa sig att de här 7000, 8000 följarna vi hade då. Så det var nog en och annan bott bland dem helt enkelt. Då, för det var ju en helt annan aktivitet på kontot på en gång. Det kunde man ju säga. Mm. Sådär ja. Men sen var det ju det här med, då skulle man visa legitimation och såna här grejer också. Innan man gav tillbaka där. Och sen kom ju det här tvåstegsverifikationen där. Och sen kommer det här med Twitter nu och Elon Musk. Och så kommer det där med bottarna. Så kommer samarbetet med underrättelsetjänstkollektivet. Gäller samma sak för Meta. Zuckerberg är Nasdaq-miljardär. Mm. Lätt fånget, lätt förgånget skulle vi säga. Ja. Så kan det vara, ja. Det tycks vara som att det är förberett. Sen länge, länge tillbaka det här. Förvärvsbolag. Truth Social. Ja. Kärnvapen, upptrappningen. Vi måste rusta upp till dess att... Eller är de bara där, alla de här parametrarna liksom en passant, liksom de bara råkade ha vägarna förbi, eller? Ja, en gång, ingen gång och två gånger en gång alltså. Det sjunde inseglet Ingmar Bergman är trevlig. Sommarnattens leende är lite mer skrattframkallande dock. Och en annan favorit i de sammanhangen. Gammal favorit. Och jag plågade Conny och Marcus och de här med Sommarnattens leende i rätt många år faktiskt. Gick igenom varenda scen. Vad andemeningarna var för någonting. Fantastiskt. Fantastiska tider. Ett minne för det här livet i alla fall. Eller från det här livet som jag tar med mig. Ja,
Och nu är det sammandraget till ett kramptillstånd som heter duga. Alltså snart börjar de här kramperna att släppa då i anledning av mellanårsvalet imorgon då. Och det här vattnet som är uppdämt då, det börjar röra på sig en våg då. Ja, en röd våg helt enkelt. Mm. Den kommer att rulla runt planeten. Det kommer den att göra alltså. Och den kommer att spola bort den djupa staten. Och vad ska vi säga när det gäller det här med Twitter egentligen? Ursäkta. Man sparkar 90% av personalen i Indien alltså. Mm. Men, vilket land på jorden har Ericsson mest anställd i? Då måste jag nysa direkt alltså. Ja, vilket land kan det vara? Mm. Indien, ja. Är inte det tjusigt? Mm, de här callcentren där. Och så vidare. Mm. Jag undrar om någon har upptäckt det där. Undrar om Donald Trump upptäckte det. Han vet ju i alla fall att det finns ett företag som heter Ericsson. Det har han ju sagt en gång i alla fall. Eller kanske någon gång. Mm. Small country, very sharp, har han också sagt. I anledning av besök i Vita huset med någon med slipsen på sniskan och händerna i byxfickorna och allt vad det var. Oknäpp kavaj. Ja, ja. Faktiskt. Lite udda kanske. Serbiens president Aleksandar Vučić, har jämfört den förväntade striden om Cherson mellan ryska och ukrainska styrkor med slaget i Stalingrad under andra världskriget och har varnat för att efterskalv från striderna skulle märkas långt utanför konfliktområdet. Vi har den eurasiska landsträckningen, vi har Balkan där man satte fast Prometheus. Vi har fredsförhandlare där. Det är ju samma fredsförhandlare som var där förresten som håller på med demokrati och ekonomisk utveckling i Ukraina. By the way alltså. Den här Vučić kanske inte har, eller Vučić, vilket det nu är. Han kanske inte har någon koll på det. Jag vet inte riktigt faktiskt. Ja, men hur som helst så kan man ju konstatera då att, och säga då att det ligger ett år till fram i tiden och att det ligger något mycket värre då som kommer, Stalingrad här. Ja, hur var det med motivationen för det här valet? I USA alltså, bland demokraterna. Mm. Det där måste ju vara fantastiskt roligt att höra. Inte en spänn till hemmabefolkningen. Det blir värre och värre och värre. Och det enda de där demokraterna gör i ledningen, det är att skor sig själva. Alltså. Ja. Ja. Eller som Pilske Polle då. Liksom leker gömma korven med. Mm. Ja. Sådär då. Det är lite udda nu får man nog fan säga. Alltså. Den här nya finska reaktorn som är både misslyckad och lyckad där, det är ju lite speciellt får man ändå tillstå när det här är så mycket styrt av privatintressen. Alltså hur är det rimligt det här egentligen med, titta på Ukraina till exempel och de företag som håller på med. Men kärnvapen är uppenbarligen en internationell angelägenhet. Mm. Det verkar ju vara så i alla fall. Får privata intressen ha kärnvapen? Ja, varför inte då? Men kärnkraften, den får vara privat. Okej. Okay. Ja. Det är ingen risk att de här intressena som ger sig in i politiken kanske inte ens öppet utan kanske mer dolt för att gynna sig själva. Det är ingen risk med det. Nej.
Det kan ju vara lite som alltså, det är svårt att säga i det läget. Det måste man ju säga i alla fall. Jaha, och som sagt, Donald Trump hånade Nancy Pansy-Fansy, höll jag på att säga, efter den här hammarattacken då. Och så vitt jag förstår så var det ju både buntband och lättklädsel i sammanhanget, va? Mm. Men han, ja, som sagt. Men man får tillstå att innan dess att det finns ett rättsligt underlag grundat på tillförlitlig bevisning, alltså, så är den ena eller andra utsaga föga mer än bara en utsaga, alltså. Det är ju så. Mm. Och jag vet inte om demokraterna egentligen ska klaga så mycket på det. Jag vet inte, har det anförts vid något tillfälle någonting om, eller alltså, förklenande ordalag eller invektiv då gällande den förre presidenten Trump? Har det förekommit? Det har kanske till och med förekommit någon form av riksrättsförfaranden i de här sammanhangen. Eller till och med försök till och sådär. Ja, ja. Hur... Så egentligen, vad finns det att säga? Ja, att man kan använda andra sidan, man behöver inte vara likadan själv. Men samtidigt är det också viktigt att statuera liksom exempel, för att det är inte okej liksom att göra precis hur som helst. Och jävla illa som helst. Ja. Hur har galna Nancy Pelosi det nu för tiden? Hur mår hon nu för tiden? Frågade Donald Trump publiken under mötet i Florida häromdagen. Alltså. Och Trump sa att republikanerna ska få slut på galna Nancy Pelosis politiska karriär en gång för alla. Och det gillade publiken, och började skandera lås in henne alltså. Och publiken är på hugget idag, sa Donald Trump med ett leende. Alltså. Och demokraterna har hävdat att republikanernas retorik ledde till attacken på Pelosis make i parets hem den 28 oktober. Och många har varnat för att ökat politiskt våld är ett hot mot demokratin. Alltså. Mannen som misstänks för attacken är en konspirationsteoretiker och tros ha planerat att kidnappa och misshandla Nancy Pelosi. Alltså, jaha. Skulle han kidnappa henne först och misshandla henne sen, och varför inte slå henne på plats om man fick tag i henne då? Men det kanske är, jag vet inte. Paul Pelosi slogs i huvudet med en hammare i alla fall under den här attacken, påstår man här då. Och ja, det är ju naturligtvis SvD då, eller Svenska Dagbladet då, som står för det här nu. Och ja, han har ju beklagat här tidigare då, Donald Trump. Mm. Paul Pelosi insideraffärer grundat på informationstillgång som Nancy har genom sitt talmanskap. Mm. Talmannaskap heter det då kanske, ja. Mm. Ja, det där är ju lite som det faktiskt, tycker jag. Jaha, chocksiffran Riksbanken behöver 50-70 miljarder. Ja, hovnaren Cervenka, eller grindväktaren nu på bild tillsammans med Åsa Nisse, inga av herrarna är grönhårig dock. Men jag vet inte. Ska man hålla på med det där fortfarande, den där teatern? Är det någon som tror på det där överhuvudtaget? Har inte alla liksom tröttnat på det där? Ja, det, alltså, det där är ju inte riktigt lika jävla illa som det här med de här underlösningarna då. När ja, en skuldmassa som tillgångsmassa helt bara försvinner någonstans ut i whatsoever liksom. Mm. Ja, alla skulle rädda sina pengar och sånt där. Mm. Men de som är hårdast drabbade av det här systemet har väl näppeligen några tillgångar kvar. Eller hur fan menar man här egentligen? Alltså det håller inte streck någonstans liksom. Jag tycker att det här, ja, whatsoever liksom. Ja, jag tror att vi kommer nu här alldeles nu fram till den punkten då väldigt många måste faktiskt nu sluta hemfalla
åt teoribildningar som helt saknar bäring på verkligheten. Mm. Det här med logiskt konsekventa kedjor till saklig grund alltså. Det där är någonting man måste faktiskt börja anamma. Jaha. Och fortsatt räntechock alltså. På temat att vägra kämpa för sin egen utveckling. Förr eller senare så biter det här ju. Och det enda som befolkningen behöver göra nu egentligen det är att gå till sig själv och ställa sig frågan. Vill jag ha ett samhälle eller inte? Alltså, och då, i det då ligger det implicit då ett innehåll eller en värdeladdning som säger så här att vi får välja. Vill du ha ett samhälle eller vill du inte ha ett samhälle? Alltså, vad är frågan här nu? Mm. Vad kommer du själv in i det någonstans? Vill du att det här främst ska gynna dig? Ja, då är det så, men du är inte samhället. Du är en del av samhället möjligen. Mm. Ja, det är det liksom. Man måste ju ändå få tjäna lite, tycker alla då. Men om det ska vara ledstjärna så är det inte det. Det går inte som ledstjärna. Hur mycket då? Och varför? Hur länge? På bekostnad av vad? Och så vidare. Eller till vilken kostnad? Det är viktigt nu. Riktigt viktigt alltså. Och när centralbankerna trycker upp det här på det vis som de gör. Mm. Förstår inte de vad som sker? Jo, de gör ju det. De gör det i alla fall. Mm. Mm. Det finns inget val. Det finns ingen handlingsfrihet. De gör bara vad de kan göra och alltid har gjort. Mer av samma sak som ledde hit. Mm. Hur de än gör nu så har de arsle bak. Och det kan de inte ändra på. Faktiskt. Man föreslår från Wall Street nu att dollarn kommer att försvinna eller få mindre signifikans. Och det är ju liksom ingen vågad grej. Det här med freeride-effekten som uppstod efter Bretton Woods när dollarn skulle bli världshandelsvaluta och alla andra länder måste växla till sig dollar för att kunna handla till exempel på den internationella råvarumarknaden. Mm. Ja, den freeride-effekten kan man säga är överexpanderad. Det är klart att då måste man ha en valutahandel alltså. En foreign exchange. Måste ha tillsyn över dem. Måste ha en committee ovanpå det då. Mm. Eller kommission. Mm. Ja. Men så går det ju bara så långt alltså. Räntekostnaden måste försörjas i alla fall. Ja. Och man måste ha en minskad omfattning på kopplingarna som värdet på valutan relaterar till då. Det går ju liksom inte att ha fasta myntfötter då. Det är ju liksom, man kan inte ha fasta växelkurser och men en valutamarknad är ju fina fisken och spekulationsmarknad. Skuggbanksystemet, fantastisk konstruktion alltså. Life Masters som sagt ja. Vi har pratat om det på föreläsningarna också och det är ju ganska bra att sätta sig in i det också nu faktiskt. Det här med ekonomin är trots allt 15% av helheten i det här. Och det här monetära systemet, valutafinansiella systemet, det är inte den minst avgörande delen och tyvärr är det ju så att det här är någonting som är otroligt eftersatt fortfarande. Det är jobbigt. Ja. Ändå tycker alla till om det som fan alltså. Mm. Det är ju det. Ja. Mycket speciellt. Man planerar för den här mastodonträttegången mot Lundin alltså. Och det är Sveriges kanske största rättegång genom tiderna nästa år. Och det är enorma mängder information som ska processas. Och bedömas alltså i den här rättegången. Man kan säga att det här tilldrar sig
ett inte obetydligt internationellt intresse. Den här sfären runt Investor och familjen Wallenberg, där Lundin-familjen ingår. Mm. Ja, det är vad det är alltså. Och tillvägagångssätt, eller det modus operandi som man använder sig av när man bedriver den här typen av verksamhet i andra länder. Alltså ungefär som att muta IS och lalala liksom. Mm. Det verkar gå igen på något vis alltså. Det verkar vara... Ja. Det sitter liksom i ryggmärgen. Ja. Inte bara i tapeterna, sitter i stommen och bjälklaget alltså. Ja, fantastiskt. Och det tar ju tid alltså. Och det blir ju otroligt spännande att se. Och ja, vem vet. Det här är ju naturligtvis omfallsplanering. Det kan ju lika bra ta en enda försäkring så mycket snabbare. Ett valfusk imorgon och den amerikanska militären kommer med ganska god sannolikhet att visa upp nyllet för första gången offentligt då i så fall. Mm. Det är ju det. Det är ju det. Ja. Så ja, vi får väl se hur långt det behöver gå med olika saker. Men det kommer att bli en fantastisk tid som kommer nu. Som börjar nu alltså. Den här veckan. Det är ju lite lustigt egentligen. Alltså, det har kommit så här långt nu faktiskt. Ja. Och ja, Ulf Kristersson får inte fjäska för Erdogan, skriver man i Omni här. Och man undrar väl kanske lite försynt, och vem fan får han fjäska för egentligen? Eller tänker de prata stulna barn eller tillgången till lägenheter? Vad är frågan om här egentligen? Och han åker alltså till Ankara imorgon alltså. Och vad Erdogan egentligen vill uppnå med sina krav är oklart. DN spekulerar att det kanske handlar om att visa upp sig inför nationalistisk hemmapublik inför nästa års val. Vad den handlar om slår tidningen fast att Sverige inte ska fjäska för Erdogan och gå emot svensk lag bara för att vara med i NATO. Och det var väl då Molgan, men Wolfgang Hansson som tyckte till där i någon form av ledarartikel alltså. I Dagens Industri riktar Frida Wallnor fokus på mellanårsvalet i USA. Alarmerande många republikaner tror inte på att Joe Biden vann presidentvalet, vilket bör ses som en varningssignal även i omvärlden, skriver hon. Och det får man väl nästan säga, att det är väl ungefär det vi sitter upp här och pratar om nu, eller jag pratar om i vart fall. Så ja, det verkar liksom som att det här kommer liksom, nu knackar det på dörren här, nu kommer det in också, det går inte att säga nej eller så. Sverige och Europa måste förbereda sig på att antingen Trump eller en likasinnad tar makten i Vita huset. De förändringarna som ett republikanskt inflytande kan medföra kan bli betydande för bland annat handelspolitiken, enligt Wallnor. Ja, och den här handelspolitiken skulle ju möjligen då kunna vara någonting som har att göra med den här globalistfamiljens olika förehavanden över tid. Kanske? Ja, ni har ju liksom, det här är ju som det är nu helt enkelt. En mycket berättigad fråga alltså. Vem får man fjäska för och varför? Det kan man undra alltså. Och den här som gjorde dataspel där om varuhuset där, blå och med gul skylt där alltså, fick varningsbrev av IKEA. Jag vet inte om det där, den här killen, om han är där Jacob Shaw där, jag tycker jag har sett en liknande struktur på bild på i olika sammanhang, och då brukar det på något vis antyder sig där i dataanimationer alltså. Mm. Kan hela figuren vara sån? Måste den här show existera än som fysisk person? Skulle någon kunna iscensätta det här? Det är ett mer avancerat, en avancerad bot kanske, eller troll. Mm. Jag vet inte. Och hur som helst då, så skulle han ju möjligen kunna få hjälp av någon kunnig i aktiebolagsrätt i de här sammanhangen. Det här Inka där alltså. Mm. Konstigt alltså.
verkar vara liksom det där Inka, det har väl att göra med det där Urbit också, och han den nyvunne katoliken Jonasson där. Ja, det kan man inte. Ja, det är roligt. Det är roligt alltså. Ja. Kanske påven då som vill ha ny bankir. Det vet man aldrig. Ja. Det skulle vara så här, det skulle nog säkert vara lönsamt för världen i alla fall, men kanske inte just för Vatikanen. Ja. Jaha, och den amerikanska makten är sån att valen bevakas noggrant oavsett var i världen man bor alltså, och det här är bara amerikanska som får rösta i det här alltså, och ja, vad ska vi säga egentligen här nu? Vi ska inte säga så mycket egentligen, för det här kommer ju visa sig, och ja, det är föga otroligt att det här tar någon annan väg än den som är planerad, om vi säger som så. Alltså. Mm. Så är det ju. Mm. Han dör, han håller på. Han håller käften. Han gör det han ska. Det handlar om timing. Mm. Det handlar om att ska gå i takt med den övriga omvärldsutvecklingen. Mm. Och nu behöver man liksom, nu måste man nästan i det här laget ha hunnit konstatera att begreppet djupa staten, det verkar på något vis existera. Så. När man väl har kommit så långt så finns det väl inte så många mer frågor kvar. Men en fråga som är kvar i alla fall, det är ju den här frågan som kommer då rätt så automatiskt. Men vad är egentligen kärnan i det här? Där? Vad sitter högst upp för något? Ja, så mycket kan man säga. Det är inte så många saker av de här, allt vi har pratat om under evigheter, eller decennier, de här, så, som ja, det kokar på något vis ner till att det blir något, det har blivit något rent svenskt egentligen. Alltså, men det har varit under svenskt inflytande under väldigt, väldigt lång tid samtidigt. Mm. Ja, det där är ju som sagt speciellt alltså. Och nu har de tappat sugen i USA, de demokratiska intressena helt enkelt. Det får man ju ändå säga är lite annorlunda. Ja, det är ju faktiskt. Mm. Jaha, och Turkiet är fortsatt orolig över Sveriges NATO-ansökan alltså. Och det är två krav som måste uppfyllas, säger man då. Och Erdogans rådgivare har redovisat det här, och jag vet inte vad vi egentligen ska lägga till i den meningen. Att det är en historisk möjlighet för Sverige att ta sig in i NATO då, anses det då. Och det skriver den här Fareddin Altun, kommunikationsdirektör i presidentkansliet i Turkiet, i en debattartikel i Aftonbladet då. Det turkiska folket tolkar hans beslut om ett besök som en signal att Sverige hörsammar Turkiets legitima oro och vägrarna böja sig vid påtryckningar från terroristorganisationer som PKK, säger Altun då. Och ja, det finns fortfarande stor oro i Turkiet, säger Erdogans rådgivare, och lyfter fram avtalen mellan länderna som undertecknades under NATO-toppmötet i Madrid i juni. Och två av kraven pekas alltså ut. För det första bad Turkiet Sverige att häva restriktionerna för försvarsindustrin. Det är ett välkänt faktum att den turkiska försvarsindustrin bygger högteknologiska produkter inklusive beväpnade drönare och spelar en stabiliserande roll i världen, skriver Altun då. Han menar att det vore motsägelsefullt att Sverige har restriktioner mot Turkiet om länderna ska ingå i samma militärallians, men några formella embargon finns inte. En bedömning görs ifrån fall till fall enligt tillståndsmyndigheten ISP, alltså ja, institutionen för strategiska produkter, tror jag det är förkortning för då, eller institutet kanske. Försiktigt optimistiskt. Det andra kravet gäller alltså Turkiets oro för terroristorganisationer. Och ja, som sagt, det här med den djupa statens politiska spel och det här med kontrollerad opposition eller kontrollerad terrorism, eller hur man nu vill så uttrycka det. Mm. Det här är lite annorlunda faktiskt. Det får man fan i mig konstatera i det här läget. Ja,
Den turkiska regeringen är försiktigt optimistisk kring att regeringen i Stockholm tar konkreta steg för att ta itu med den här oron. Och så mycket tror jag nog faktiskt kan säga nu att, ja, jag undrar, ja. Det här med liksom, hur mycket tvång är det egentligen i det här, tror jag? Eller hur lite frivillighet kanske man ska uttrycka det som. Finns det några som helst valmöjligheter kanske? Och vilka då i så fall? Eller syftar allting till folkbildning bara nu? Man kanske har gjort det alltid, rent utav. Det var bara det att det skulle bli så jävla stökigt om man tog en upp Hillary och gänget och avrättade dem på Gitmo. Det kanske är bättre att ha det som nu. Hur var det vi sa just här? Vi sa att de verkar modstulna, va? De verkar inte så stridslösna. De orkar knappt gå och rösta. Noga räknat, demokraterna. Det är meningslöst. Ja. Det får man ändå säga är lite annorlunda, tror jag. Det blir nog inte lika energikrävande. De är uppgivna, alltså. Ja, de kan ha gett upp nästan. Det här är smidigare att göra så. För trots allt måste man ändå få med dem. Det är lika bra att göra det på en gång då. Ja. Och för all del alltså. Om vi tar alternativrörelsen. I Sverige då till exempel. Det är ju inte så att det saknas bildningsbehov alltså. Helt och hållet. Det kan man inte påstå. Man kan säga att det finns en skara som sätter en heder i att faktiskt göra någonting åt sin egen bildningsnivå i förhållande till verkligheten. Och så finns det en hel del andra typer. Så är det också. Var ibland det inte kan sägas i alla fall saknas väldigt mycket egen nytta. Man är liksom med för att få en andra chans helt enkelt. Man hade kanske gärna hetat Wallenberg själv också. Då. Så det finns mycket sånt också. Jag är inte säker på att det är så mycket sånt som behövs för samhällets utveckling till det bättre. Det tror jag inte på. Inte alls faktiskt. Ja. Det är viktigt att ha i åtanke då att Turkiet kommer att utvärdera Sveriges medlemsansökan med målet att regeringen tar konkreta steg inom det avtal som undertecknades i Madrid alltså. Och Aftonbladet har försökt få tag i Kristersson och Billström för en kommentar utan häpnadsväckande framgång. Sådär. Det här ska bli roligt med andra ord. Faktiskt. Och ja... Det är ju rätt mycket som händer och som sagt det här med att Facebook skär ner. De här konstiga censurprocesser och annat och massa såna här grejer. Det är samma sak med Twitter där. En del är lite väl etablerade för stora helt enkelt. Ja, det är opraktiskt. Lite grann som det här med att faktiskt är lättare med de här demokraterna nu när de ger upp självmant än att ta, ja, när de var stridslyssna från början. Då. Ja, det har blivit helt olika utfall där då. Det har blivit mycket mer besvär och tagit mycket mer tid. Det enda som var ett problem, det var det egna tålamodet egentligen. Ja, det andra kunde man ju hantera, det såg vi ju nu och har vi sett nu. Som sagt, det blir vad det blir i den meningen. Ja, och ja, regeringen föreslår en satsning på 5,8 miljarder för att de tillfälligt höjda ersättningsnivåerna och övriga lättnader i arbetslöshetsförsäkringen ska gälla även framöver. Och som sagt,
Det är som det är alltså. Med ekonomin och det valutafinansiella systemet. Mm. Och frågan är hur mycket förtroende kan man rädda ens i det här? Mm. Ska man rädda något? Varför? Ja, en del ska man nog rädda. På kort sikt. Mm. För att inte omvälvningen ska bli för stor. Mm. Så hela samhället tippar. Ja, det där är speciellt alltså. Och den här Pia Gruvö då som blev en nyckelpiga eller då nyckelbärare och kryptoofficer då när det gäller då nycklarna till internet alltså. Mm. 14 personer har handplockats från olika platser i världen och de har uppdraget att vakta varsin nyckel. Utan dessa nyckelbärare skulle internet sluta fungera på ett säkert sätt alltså. Mm. Ja, det där är ju lite speciellt och kopplingarna till underrättelsetjänstkollektivet i de här sammanhangen och historiken bakom och det här med James Bond och ja, William Stevenson, den här föreläsningen, spioncentralen eller spionfabriken. Mm, om framväxten av det militärindustriella komplexet och underrättelsetjänstkollektivet, den djupa statens operativa arm skulle man kunna säga. De här som är beroende av telekominfrastruktur för att underrättelsetjänsterna ska förse utrikesdepartementen med information. Mm. Och i globala sammanhang så då måste det här koordineras också. Så varje lands interna politik får den utformning som avser att gynna de här globala intressen eller globalistintressena då. Ser vi förresten någonsin Sverigedemokraterna prata om det där? Men det kanske är ett problem för resten av jorden det här. Ja, det kan ju vara. Men borde inte de kanske tänka att vi lever ju också på jorden och kanske alla blir sura på oss? Men det kan ju vara så. Alltså, det kan ju vara så. Mm. Ja. Det där är ju mycket speciellt. Alltså. Mm. William Stevenson, ja. Mm. Den här Donovan. Mm. OSS, Bröderna Dahl, Washington-förhandlingarna, kryptograf, Boris Hagelin. Mm. Jag tror söker utanför bloggen liksom fungerar på något vis i de här sammanhangen. Jag tror att det är så. Jag är helt säker faktiskt. Ja, det där är ju lite, ja... JFK, CIA, Grisbukten har vi varit inne på. Och Ghislaine Maxwell, hennes farsa, Robert Maxwell. Mm. Hambro. Mm. Inte konstigt. Nej, inte så. Men. Tunnlarna under Stockholm. Skandiahuset, Ulehuset. Mm. Ja, vad ska man säga? Ja, det blir vad det blir nu. Ja, och 2500 miljarder spänn ligger och pyr under arslet på herr Thedéen alltså. Och jag vet inte riktigt om det är så jävla roligt alltså. De här bostadsobligationerna är den höjden, men jag vet inte heller om det är hur det är med Thedéen i de här sammanhangen. Det här med att enskilda intressen inblandade i vad ska man säga avgörande infrastrukturintressen alltså, eller avgörande infrastrukturfrågor, ja. Jag vet inte, det är skitbra alltså, det verkar som de här enskilda intressena främst är enskilda intressen, inte så allmänna om man säger så, eftersom de heter enskilda. Det kanske inte är någon bra idé, jag är inte säker.
Ska vi ha privata atombombsinnehavare? Det verkar självklart att vi inte ska ha det, inte förstår de flesta. Men sen går det smått med förståelsen, skulle man kunna säga. Mm. Påfallande ofta dessutom. Trist, men icke desto mer sant. Och varför adresserade alltså aldrig SD frågor om särskilda svenska intressens agerande i konfliktzoner gällande migrationseffekterna till exempel? Varför gjorde de aldrig det? Och nu blir det knäpptyst. Nu säger de ingenting. Ja, man kan ju inte bara annat än att få intrycket att det där är en tomlåda. Ja. En tomlåda alltså. Mm. Det har valts ett parti alltså i de här sammanhangen. Och sen det där partiet i sig, det är ju en entitet som kan välja precis som den vill. Det kan inte medlemmarna göra någonting åt. Eller någon annan heller. Det är ju partistyrelsen som bestämmer det. Just det. Mm. Det är jättedemokrati. Mm. Ja. Kanske inte så bra grejer det här. Partier är från... Ja. Det är från riktigt lättlurade alltså. Ja, faktiskt. Mm. Faktiskt. Så är det ju. Och vi kan ju konstatera där, vilka är det som finansierar Ukraina? Vi kan ju säga att det är nog ingen liten utsträckning så att det är underrättstjänster, till exempel CIA. Så ett annat svenskt företag finns säkert med där också. Mm. Ja, så kan det ju vara, ja. Mm. Och som sagt, Hunter Biden, han var i Ukraina. Mm. Burisma. Mm. Kolomojski, Zelensky. Mm. Ja. Mm. Hur var det där med Joe Biden? Han skulle hålla tillbaka något bidrag. Där. De där stod de rakt av de där pengarna, Kolomojski. De. Ja, det var så. Mm. Just det. Just det. Och varför är inte Hunter Biden i fängelse där? Mm. Ja, utpressning och muter och så vidare. Mm. Hot. Hur kontrollerar man en ledare? Mm. Hur kontrollerar man ett land? Mm. Som sagt, imorgon är det mellanårsval i USA. Jakten på de försvunna läxhjälpsmiljonerna i Expressen idag. Och det är häpnadsväckande att man är så infantil som journalist att man inte söker efter svaren kring omständigheterna i övrigt i det här då. Det handlar om att de har fått pengar då för att hålla på med läxhjälp och grejer, och det har inte varit någon verksamhet alls alltså. Och det här är så dumt som man får nästan intrycket av att vederbörande fuskare faktiskt är tänkt och helt plötsligt självmant börja berätta om den politiska situationens utveckling i hemlandet och den roll som särskilda svenska intressen spelar för sakernas utveckling, till exempel då i Uganda, Somalia, Etiopien och så vidare, i alla jävla ställen där alltså. Och är det inte så att vi har ministrar som är svenska medborgare i de där länderna så det är ju vilka som alltid samma företag och deras roll för att så att säga styra då underrättelsetjänsterna, utrikesdepartementen och så vidare, det är inte obetydlig alltså. Den är avgörande och helt central alltså. Ja, som sagt. Och Ukraina-kriget kastar djupa skuggor över klimatmötet alltså. Ja, krig och klimat, ja. Jag vet inte. Men det är klart att det är ju ett uppenbart behov av så att säga en mer nykter syn på tillvaron. Alltså det är i ljuset av artillerieldens ankomst på platsen där man befinner sig, då kan man snacka om att man är intresserad av klimatförändringar alltså. Ja, det är nog så jävla dumt nu så det liknar ingenting alltså.
Det är helt otroligt alltså. Försvunna läxhjälpsmiljonerna alltså. Och man skulle väl kunna säga så här att det är väl bara att snacka med någon form av internationell åklagare och säga så, jag vill ha eftergift på alltihopa. Jag vill inte betala tillbaka en spänn, så ska jag berätta precis hur det här ligger till och är upplagt. Mm. Så kan ni få ett stopp på hela skiten. Men jag vill inte torska på någonting i det här. Nej. Ja. Och vad ska vi säga, Stensö ringde till SVTs tittarservice igår och ville ha reda på det här med shellfish, alltså det, isen på Grönland, alltså som kommer, väskan kommer uppifrån och packar på isen, trycket gör att den pressas ut i havet då. Och ja, så att säga, det där var väl liksom, ja, men det måste vara så också nu. Det måste vara så också nu. För att vi ska kunna få till en förändring i de här sammanhangen. Det är bara så. Ja, och nu vill man, ja, vill man då göra gällande då att man inte liksom avlyssnar hela tiden då. Men kort Siris väckningsfras alltså. Ja, det är många områden som man måste revidera sin uppfattning om verkligheten i alla fall, det är helt säkert. Och MSB gör en satsning för att stärka försvarsviljan, och man kan säga så här att Sveriges försvarsvilja, det är nog ungefär ja, på något vis proportionell mot röstviljan hos demokratiska partiet. Alltså det här är trots allt världens mest Clinton-Soros-lojala land. Ja. Och ja, som sagt. Det är ju som det är nu och det kommer att bli som det ska alltså. Och man... Man visar alltså på nu, eller säger då, att det är en inbyggd vilja att sluta oss samman och hjälpa varandra när vi hotas, säger generaldirektör Charlotte Petri Gornitska i ett pressmeddelande. Ja, det är ju faktiskt, svenskar är inte kända för att vara falska, snacka skit bakom ryggen på varandra. Och stå upp framför allt emot överheten. Ja. Jag vet inte. Ja. Tänker alla lika så tänker ingen alls. Ja. Det är som det är helt enkelt. Och Twitter som ja, permanent stänger av användare som utger sig för att vara andra utan att tydligt specificera parodi alltså. Ja, det kommer att bli väldigt annorlunda för den djupa staten med i början i morgonkväll då, om man ska tro en del, ja, vad ska vi säga, pretendenter på den kommande makten i representanthuset, så kan vi säga. Ja, och som sagt, det är samma sak med Twitter som det är med Facebook, som det är med Instagram och så vidare här nu. Ja, och Kina är ju vad det är i de här sammanhangen. Den här bilden är ganska bra nu, alltså på Globen och de här fyra. Det kommer att bli fantastiskt alltså. iPhone-tillverkningen bromsas av covid-utbrottet i Kina, gick vi igenom förra gången till exempel. Kina använde covid som anledning till att öka repressionen. Kriget i Ukraina utgör en grund för Kreml att kalla in folk, och de här som blir inkallade har en otroligt annorlunda dödsfrekvens än alla andra. Då. Och man skriver då att man skjuter sina egna då i svenska medier.
Ja, det kan jag ju säga faktiskt. Ja, de försökte desertera verkar det så. Mm, då får man ju skjuta dem. Mm. Ja. Ja, det är lite udda faktiskt. Svenska kraftnät sa nej till kraftreserv. Det var väl inte så planerat alls, gissar vi då. Och ja. Det är inte gjort för att folk ska vakna, tänka efter, fan vad dumt och så vidare. Nej, det är inte gjort för det. Det är inte alls gjort för det faktiskt. Ja, och många är ju alldeles förtvivlade över det här alltså. Att det bara blir värre och värre och värre. Och republikanerna ser ut att vinna både representanthus och senat nu alltså. Mm. Och kommer det bergs Durham att ställa till det alltså. Mm. Ja, det får vi se. Var det tar vägen alltså. En röd elefant i rummet kanske. Mm. Som sagt. Bill Browder i farten på YouTube. Och jag vet inte vad man ska säga om Bill Browder egentligen. Ja, han ljuger ju rätt mycket alltså. Får man ju säga. Och varför gör han det då? För att klara sig själv naturligtvis. Men... Mm. Och innan dess att det började bli så här, man var tvungen då, var för att gynna sig själv då. Det är det ju nu också i och för sig, men lite på ett annat sätt kanske. Mm. Han är tvungen att göra det med det allmännas bästa som syfte. Annars kommer hans gamla historia att hugga honom i nacken. Mm. Så är det också. Ja... I Peru är det stora demonstrationer och den här presidenten verkar inte så populär, han som valdes där. Det där verkar konstigt. Och som sagt, Wolfgang Hansson tycker att Sverige kryper för Turkiet helt i onödan. Ja, jag vet inte vad jag ska säga om det. Kanske är så att det går ut på att människor ska se det här, människor ska förstå, människor ska få ett begrepp. Människor ska kunna relatera. Det ska bli en optik, alltså en bild, en insikt. Mm. Ja, ja. Ja, det kan ju vara så. Faktiskt. Mm. Och jag vet inte heller, liksom, den här rekordstora knarkbeslag i Spanien och så vidare verkar gå bättre för det internationella, ska kalla det för, tullsamfundet. Mm. För det är väl trots allt så, ska man bekämpa den här typen av hantering så är ju internationell samverkan en rätt så grundläggande faktor. Mm. Det borde ju vara det liksom. Det tar vägen någonstans ifrån alltså. Mm. Och ja, det verkar ju precis som att man skulle kunna tänka sig att det är liksom ett tjänsteåliggande i smugglarkretsar helt enkelt att försöka infiltrera den här tullverksamheten. Det verkar vara rätt självklart alltså. Men det kan vara fel alltså. Det kanske man inte gör. Jag vet inte. Faktiskt. Ja. Som sagt, patentet på IG Farbens heroin finns med i det här diskussionssammanhanget också. Mm. Och ja, det här med Swedish Kings och Cyberwar och ja, Hultqvist och FRA-lagen och så vidare. Ja, det är lite speciellt. Nederländerna säger att det räcker nu med sanktioner mot Ryssland. Mm. Det är ju speciellt kanske. Nederländerna, det är Holland Schagopman Bank där. Mm. Royal Dutch Shell. Mm. Mm. Alders Vibe. Affär till varje pris. The Art of Cloaking. Mm. Inte så jävla svårt att lägga ihop det där nu. Ja, de kanske känner sig snutt på att överexploatera det. Jag vet inte. Faktiskt. Jag vet inte. Ja. Ja, det är speciellt får man nog fan säga.
Och de amerikanska krigen leder till splittring alltså. Ja, det kan man ju säga. Amerikanska inflytandet över Västeuropa. Ja, det där inflytandet innebär att det liksom kostar för Europa det här också. Kanske Europa måste se det, jag vet inte. Faktiskt alltså. Och ja, Obama varnar att demokratin är under hot nu här imorgon. Vad har han gjort egentligen den där? Det blir spännande på sista raden alltså. Det kan bli riktigt spännande alltså. Faktiskt. Ja. Faktiskt jättespeciellt alltså. Varje år ställs ungefär 300 män inför rätta för grov kvinnofridskränkning. Alltså i nästan, ja, varje fall då så har männen utsatt en kvinna för återkommande fysisk eller psykisk våld. Alltså. Men polisen missar ofta misstänkt ekonomisk brottslighet mot kvinnor i utredningarna, säger Ann-Sofie Henriksson, lektor i rättsvetenskap vid Umeå universitet. Alltså. Det kan vara så att man gör anspråk på hela personens lön och sätter in det på sitt konto, eller att man beställer varor i andra personens namn. Då. Den här ekospecialen handlar om ekonomiskt våld i parrelation där män styr över familjens pengar som en del i att kontrollera sin partner. Och om en kvinna tar steget och lämnar relationen riskerar hon att hamna i fattigdom. I dom alltså. Ja, jag vet inte. Ja. Det är ju det här med att relationer är ekonomiska överenskommelser. Jag vet inte om det är. Men det är klart, det är ju svenskt alltså. Det är ju svenskt. Och det kan man väl säga i vad som nu kommer så kan man väl säga det här blir väl ingen det blir nog ingen parrelationernas stjärnvinter alltså, de som inte har liksom kommit på det här att det, vad det här är, borde vara för någonting egentligen, det här med relationer och så vidare då, de kommer nog att tycka att det kommer en del tråkighet längs vägen nu, ja, det kan nog vara så. Ja, men jag vet inte, det är väl som det är. Ja, som sagt, ja, man får väl hoppas att det går så bra det kan i alla fall och att det blir en trevlig jul för alla och sådana grejer. Ja, för det kommer att bli en jul att minnas i alla fall, det är i alla fall helt säkert. Ja, som sagt, det är väldigt mycket det här. Vi har tagit upp det här med Redby 100 miljoner gånger nu och i anledning då av att man pratar om nu att det här med i svenska medier då så att BBC fyller 100 år nu och det har att göra då liksom med opartiskheten kan bli lite ifrågasatt här nu och så vidare, men det här med Red B Media och så vidare i det här, jag tror att det är en sån grej som man bör känna till nu alltså. Och om inte annat så bör man ju tänka på då att om det ska bli lite mörkt någon gång eller bli lite inte riktigt lika gediget tv-utbud alltså, så man ska tvinga folk och ja, umgås kan de inte göra i alla fall, för de glömmer bort det man gör, va? Sådär, så det. Men då får man ta tvn ifrån och tror jag, så får man ersätta programutbudet med någonting som är av mer bildningsskapande karaktär, tror jag. Kan kanske bli en jul att minnas, även ur det perspektivet, det är inte omöjligt i vart fall. Och är det så att man inte går med på det, då kan man ju alltid slippa ha el då. Till man går med på det. Ja. Som sagt, kurdisk parti kräver nu att Sverige tar hem IS-svenskarna. Såklart alltså. Ja. Ja, vad ska man säga? Det är ju, varför ska vi ta hand om Sveriges terrorister när man tar avstånd från en organisation som kämpar mot terrorismen och betalar dyrt? Alltså, då får Sverige stå för sina egna medborgare. Kom och hämta dem, säger Shahar Ali som är PUDs representant i Sverige till TV4. Ja,
Vad säger politikerna om det här? Det verkar bli jättekonstigt. Alltså. Det här med att sitta på två stolar. Samtidigt alltså, när de åker isär. Alltså. Det där verkar lite dumt. Alltså. Det verkar jättedumt. Alltså. Ja. Det där verkar speciellt. Alltså. Nej, det är lite speciellt helt enkelt nu. Jaha, men vem ser de då om det inte är svenska? De här IA, varför blir det så noga hela tiden? Är det inte Sverige då? Eller är det någon annan part i Sverige? Eller är det något annat i Sverige då? En annan entitet eller andra intressen? Eller? Vad är det för någonting? Ja, det är svårt att säga alltså. Det är svårt att säga. Det är inte alls svårt att säga i och för sig då, men ändå alltså. Ja, och största bidragsgivarna inför det här valet då i USA är naturligtvis George Soros och herr Thiel då. Och man får väl nästan säga att Peter Thiel har förberett sig rätt länge för det här utvecklingsförloppets skede som kommer nu alltså. Det här med Palantir och ja... Vi berättade om det här 100 gånger nu tror jag, men i alla fall då. Det här med patenten också, ja. Trafikstyrningen. Det var väl något med den här DNS-historien också då. Ja, tänk vad konstigt allting. Det verkar som det är planerat allting. Faktiskt alltså. Sådär alltså. Ja. Och Biden vill då att Zelensky bryter mot det här. Han vill att han ska prata med Putin. Alltså. Ja, vet inte, det är nog bra idé det här. Alltså. Och Vildräng, ja, Korn, alltså, han, ja, vad ska man säga? Frisyren var lite sådär, får man nästan säga i alla fall. Och det här är en svartfritt fråga det här med Ukraina nu enligt Vildräng. Ja, det kan man faktiskt säga att det är. Det handlar om att antingen förstår allmänheten verkligheten på sånt sätt att det medvetandet blir tillräckligt. Individen blir tillräckligt vis. Då gör den inte det. Det är svartvitt. Det är två saker. Jag tror inte det är det som Korn menar. Faktiskt. Känns inte som det. Men i och för sig har han rätt. Ändå då. Jaha. 59 personer förlorade lite pengar då. Och det här med bankerna som sagt var. Ja. Det är konstigt. Konstigt. Och ja. Insättningsgaranti. Det där med depositionen alltså. Att ta en skuld då. Sin egen så att säga skuld till låntagaren. Och bokför det som en monetär inlåning alltså. Men vad fint liksom. Vilken bra idé. Ja. Det är en bra idé. Och millenniumböckerna där, fortsättning på det. Och bråttom med deadlinen också. Folkbildningen tycks ha jävligt bråttom alltså. Ja. Tycks vara så, ja. Det tycks vara så. Ja. Save America, säger Donald Trump så här dagarna innan. Så är det ju alltså. Och det här med den svenska historien i de här sammanhangen, det är ju någonting som inte går av för hacker heller. Och det är bara vi i det här landet som ens har skuggan av en chans att sätta oss in i de förhållanden som har varit. Och sen försöka förklara det här vidare. Vi kan inte sitta och vänta på att djupa staten ska göra det här eller att Dick Harrison ska rycka ut. Det kommer inte hända.
Och det här är lite speciellt, alltså flera av Tysklands främsta historieskrivare betecknar alltså Gustav II Adolf som en fantastisk människa, en räddare ej blott av den protestantiska tron utan även av den tyska nationaliteten, vilken hotade att tillintetgöras av spanska jesuiter och fosterlandslösa hövdingar för legoknektar alltså. Men lika älskade vördade som Gustav II Adolfs bild är av de tyska protestanterna, lika hatad är den i vår tid på den katolska sidan alltså. Oh. Det här med stormaktstiden verkar ju vara lite delat om vad det där var. Men polackerna tycker inte att det där är så jävla hundra alltså. Den svenska syndafloden snackar de om. Oh. Den protestantiska hjältekungen alltså har blivit en symbol för den som aldrig helt avstannande mellan de båda religionerna, och detta går igen i den katolska historiebeskrivningen alltså. Genom systematiskt ömsom förtigande, ömsom förvrängande av fakta ger detta slags hävdateckning en rad påtagliga bevis på att satsen ändamålet helga medlen alltjämt är ledstjärna för katolska ytterlighetsmän alltså. Ja, jag vet inte. Var det så där? Den djupa staten och svenska syndafloden och de här grejerna. Det var bara bra egentligen med Gustav II Adolf och Karl XII. Men det var bara bra grejer. Mm. Eller? Är det? Jag vet inte. Faktiskt. Men ja. Som sagt, och ja, det här med att blanda sig i Tysklands inre angelägenheter, ja. Ja, en omättlig makt och ärelystnad drivits att lura sitt folk in i ett fullständigt onödigt krig. Ja. Och som sagt, Sverige hade alltså fått en utkårad drottning, och vem skulle leda landets öden till den, det som blev myndig. Alltså vem förmådde nu före det väldiga krigsföretaget till ett lyckligt slut, det vill säga han fortsatte att kriga? Jo, det är naturligtvis Axel Paxel liksom som är farten här då. Det var Axel Oxenstierna, och ingen hade som han levat sig in i en konungs tankar, och ja, som, vad ska man säga, utomlands förkroppslig Axel Oxenstierna i sig det svenska stormaktens anseende. Hans namn var så känt i hela Tyskland att man till och med hörde det nämnas i barnkamrarna alltså. Och Richelieu skrev i respekt för hans stora egenskaper till sitt sändebud Davos. Jag skulle kunna göra vad som helst för att bli värderad av rikskanslern, vilken jag synnerligen högaktar. Och hans närmaste efterträdare, den framstående statsmannen kardinal Mazarin, uttryckte en gång om alla förstar i, eller alla Europas statsmän borde tillsammans på ett fartyg, så borde man överlämna rodret åt Oxenstierna. Ja, vad ska man säga egentligen? Det är ju lite som det är det här alltså. Mm, men ja, andra länder kommer också in på det här och kommer gå tillbaka hit i den delen alltså. Och då gäller det för oss att vi har en tillräcklig kapacitet att möta den efterfrågan på information som kommer. Det är ju så. Mm. Och ja, så att säga. Och därigenom måste vi då ha först etablerat det här i det allmänna medvetandet här i landet alltså, i en tillräcklig omfattning, och det kommer inte Dick Harrison hjälpa till med. Nej, faktiskt, så är det. Och det här med ekonomiska begrepp och inflation och så vidare, samma skitiga rappakalja som vanligt helt enkelt. Och ja, vi har en del att se fram emot, det kan man ju säga, milt uttryck nu. Och vi befinner oss alltså i starten på den garanterat tätaste veckan som vi någonsin har upplevt i de här sammanhangen. Mm. Det kommer att hända en förfärlig massa saker, och fort kommer det gå. Och de här metaforerna med den här
ormen och så vidare och associationerna till kungen och ja, vi hade kunnat behövt spränga hela byggnaden. Han var jättearg när han kom tillbaka, ormen. Ja. Det var ju speciellt det där alltså. Faktiskt. Ja. Och Twitter tänker lägga till funktionen att man kan ta längre texter. Ja. Det blir ju svårt då för andra plattformar att hålla fast vid vad som har varit. Det blir ju lite så. Det blir ju lite så. Ja, och vi kan väl slå ett slag för rökstenen och kristendomen i det här YouTube-klippet som heter så. Rökstenen och kristendom. Vi tar oss neråt så sakta bakåt i tiden genom historien. Nya vinklar. Och det kommer att bli bra. Det är alldeles, alldeles jävla säkert. Fantastiskt alltså är det. Vi ser fram emot morgondagen med spänning. Det kan ju bli jättespännande. Eller ja. Vi får helt enkelt se. Vi får helt enkelt se. Ja, det är fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Det är helt otroligt. Och nu står vi i den här veckan med mellanårsvalet. Och nu får vi se vad det här kommer att leda till helt enkelt. Faktiskt. Och amerikanska Tucker Carlson genom att göra individen stark så gör man landet starkt. Det är det där med demokrati och republik. Det är lite konstigt det där. Tänk kan det finnas ett syfte bakom har som vi har. Men det syftet verkar inte, så här i slutet på det här systemet så verkar inte det syftet främst vara ägnat att gynna befolkningen. Det verkar vara så att allt färre blev allt rikare på allt fler människors bekostnad. Jag tror vi får göra så. Vi får byta system helt enkelt. Ja. Men det hinner vi inte göra den här veckan. Det är en del annat vi måste göra. Vi måste nog göra det vi gör faktiskt. Och sen måste andra göra det de måste göra. Så är det ju naturligtvis. Det är ju så fantastiskt hur som helst. Och ni ska ha det allra, allra största av tack för det ni gör alltså. Ja. Som sagt, man får väl nästan säga att ja, det är som att nu öppnas teatern. Nu är det bara att gå in och sätta sig och titta. Samtidigt som vi fortsätter med det vi gör naturligtvis. Ja, kära ni. Ni ska ha det absolut största av tack för allt ni gör. Och nu har vi kommit hit. Och nu blir det fantastiskt. Ännu mer fantastiskt. Och vi hör av varandra senast på onsdag då. Och då finns det ju kanske något att prata om. Jag vet inte. Och med det så vill jag önska er en trevlig måndagkväll. Så hörs vi senast på onsdag. Hej!